hejsan och välkommen till en ny video på min lilla YouTube-kanal. Jag hoppas att du har en trevlig dag där ute i världen. Jag tänker att köra lite en 5 stycken musikquiz. Så jag hoppas att ni är beredda, för här kommer jag åka undan och fort. Betänketiden jag på er till dess är att det ni får börja gissa från låten till slutet och även tidsgården kvar att gissa efter. Så att vi kör på honom direkt. Come on. Sånt är livet, sånt är livet, så mycket falskhet. Han kom om våren som en vårvind. Min kärlek fick han och allt han. Där gick det tidskronor. Det märker sig tyst till vår tidskronor. Alltså. Hoppas att ni skriver rätt låt. Kör igång nästa. Där gick det tidsgången och nu kör vi med låt nummer 3. Are you ready to party? Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountain, Shenandoah River. Life is old there, older than the trees, younger than the mountains, growing like a breeze. Country roads, take me home. Där gick det till skolan, nu har vi lagt mig för. Vår värld, men ingenting känns likadant som då. Inga lyckliga människor bor här. De dörrar som alltid stod öppna då är stängda och låsta idag. Fast alla är ensamma hemma ändå. Ja, det är inte här, vi kan inte alls ha vad de skulle sjunga. Ja, och nu kör vi igång sista låten. Jag blev fångad i ett mörker, jag såg inget ljus, fast allt runt omkring stod sen fanns mitt hopp och min tro som virlade bort och försvann. Så ge mig min styrka, ge mig kraft att försvara mitt land. Ge mig en väg att gå. Jag ser yxan i krigarens hand.
Ja, då gick det även tid för mig också. Ursäkta mig, jag var trött idag, men jag har fullt upp i dag. Jag hoppas och att ni hade alla rätt. Skriv en kommentar till mig och jag fick. Så får jag roligt veta. Så hörs vi i nästa video. Hej då allihopa. Hej då.